Har ni hört historien om en rapportör som snackar om trafiken och om hur man kör? Stackars, stackars rapportör! Hej! Är du med? Det är du, va? Det är bra. Hallå trafik, min trafikantpublik, Sven Roland är radiopulsen, känn den lilla extra kursen. Det finns anledning till varning för dålig sikt och vattenplaning. Och yeah! Gässingen, dessingen, kraschat, smashat, blåljus, röjus, nödljus, stödljus, många köer, långa köer, trånga köer, brånga köer. Ge trafiken nu en chans att stockas någon annanstans, i bil, i tåg, i buss, fin tröst, i Sven Rolands radioröst. Trafiken formar så, gör honom till en populär person. Grabben som tar det kallt, han fixar stopping överallt. Trafiken formar så, gör honom till en populär person. Grabben som tar det kallt, han fixar stopping överallt. Testa, radioröst som ser det mesta. Besikten kryper under metern, går jag troget ut i eten. Brommaplan mot norr, där en långdoja med släp och tvär. Ored, olycka, bussen med slussen går på krycka. Tåget är trasigt i Täby och Tensta, stockning på söder och Stockholm central. Snöglopp, snösväng, stilig stress, alarmera SOS. Urspår, ispår, luften surrar, alla runt varandra snurrar. Inte för allt smör i Småland, missa morgon med Sven Roland. Gör honom till en populär person. Grabben som ljuder till när alla pendeltåg står still. Trafiken formar så, gör honom till en populär person. Grabben som ljuder till när alla pendeltåg står still. Men posten kommer i alla fall ut som vanligt. Alltså, inte det.